Ta dem då. Jag tar dem, Sickan. Jag tar dem. Kom igen då. Ta den. Ja, kom igen, ta den. Ta den, Sickan. Kom igen då. Ja, kom igen då. Ja. Ja, men ta den. Har du sett? Ja, du sett. Tuva? Drick inte sånt äckelvatten. Usch. Sickan! Ja, hej gullet! Du sett här. Titta, vad du sett. Titta. Titta. Oj. Vad du sett. Ja, men kom igen. Hoppa i då. Hoppa i då. Fegis. Sickan, nu är det gulligaste. Ja. Ja. Oj, vilken duktig. Oh, kom, Sickan. Ja, hoppa hit. Jag tar den då. Ja, kom igen då. Du fixade det. Du gjorde det precis. Ja, du gjorde det precis. Hej bussan. Hej. Ja, har du sett Sickan? Du sett där vad som är där ute? Har du sett? Ja, men kom igen då. Ja, men kom igen då. Ja, det fixar du. Det fixar du. Titta. Oj, vilken häftig. Ja, men det fixar du. Titta. Det fixar du, vet du. Det fixar du. Ja, fast det där var ju min tidning.
Nej. Nej, nej. Tuva, du håller dig väl här omkring? Bra, Sickan! Duktig tjej! Åh, vilken modig! Bra! Åh, vad modig! Åh, vad fin! Nej, Sickan! Sickan, kom! Bra! Kom! Ja, kom! Kom med den! Ja, vilken duktig! Åh, vilken fin! Sätt här då! Hoj! Nej, är det två nu? Då kan du inte stanna här. Åh, vad duktig! Sickan! Åh, tack! Åh, vilken duktig. Kom, du kan gå upp här. Sickan, kom. Där kan du. Oj, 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 oj. Men hur ska du göra med den andra då? Sickan, kom. Sickan, titta. Vi har en till. Titta, vi har en till där borta. Titta, ser du? Oj, där är en till. Åh, vad duktig! Bra, Sickan! Vilken modig liten hund vi har! Oj, oj, oj! Oj, oj, oj! Ja, kom med den! Kom, Sickan! Ja, syrran har du med dig också. Åh, vilken tuffing! Kom igen, Sickan. Kom. Är du med? 1, 2, 3. Hopp. Åh! Oh! Sickan! Tack! Kom, gumman. Här uppe kliver du. Kom. Oj, oj, oj. Tänk vad duktig. Tänk vad duktig. Ja. Då har du badat självmant för första gången. Hurra!